下午就可以。哦，对。妈妈呀！妈妈呀！我说我一路上问题。Happy New Year! Why this time? Sista jag har 2015 började så mycket bättre med att jag smakade. Så bara, ja. Det var någon så. Han är hängig. Hej, Giga. Bra kanoner de har. Ja, det här är faktiskt smäller. I Sverige. Så mycket grejer. När jag har firat upp på kameran. Ja. Varje gång har jag köpt med en raket. Alltså det fetaste jag kan hitta i Stockholm. Och det är så kul, grannarna. Det är inte så rör då? Jo, det blir ett rör som man kan få. Men det är så kul, grannarna har sina två hela tiden. Vi går ut. Tänder en. Och så är det en sån. Ja. Men det här är ju sånt. Det är precis som sån här. Det är en sån. Wow! Det är precis som sån här.
Du kommer. När du kommer att tunga. Du förstår att 어, 메이선이야. 하러 와. 하러 와. jag bara glömmer den totalt. 100 igen! Fan vad roligt! Men det är dags för daggåten. Ja.